Där blåser domaren igång matchen. Det är... Barreto inte offside. Barreto. Det är straffspark. Eller? Ja, det är det. Det är frilägesutvisning på lagkaptenen Pontus Segerström. Och det är straffspark. I den 44 minuten. Barreto på väg igenom. Och det är Larondo. Ja, Segerström lämnar planen frustrerad. Marcelo Larondo. Han gjorde ett mål i Serie A förra säsongen, men spelade å andra sidan bara en match från start. Mot Blažević, som ju varit lysande under den första halvleken. Larondo! Det är 1-0 till Torino FC. Målskytt argentinaren Marcelo Larondo i den 45:e minuten. Karlström, har han löst den situationen? Rune Larsson spelar galet, rakt till El Kadouri. Som med kraftfulla steg tar sig framåt. Vesovic, det är Nocerino, där kommer 2-0. Där kommer 2-0, det är jättefint gjort av Nocerino som hinner upp den bollen. Och spelar in den, återigen är det Marcelo Larondo som gör målet. 2-0. Ett mål som kommer efter, ja, vi kan väl säga, ja, 53 minuten blir det. Komfortabelt, BP vill inte ha fler mål emot sig. Och så är det Larondo som får obligatorisk. Ja, det blir en variant och BP står och sover lite grann. Och det är mål igen. Det är mål igen, det är Barreto. Det är fint gjort av Molinaro som smyger upp, och BP inte alls med på den här frisparksvarianten. Stod och funderade på annat och ja, som ni ser, eller som ni såg, tämligen enkelt tar de sig igenom. Och det är 0-3. Nummer 10, Vitor Barreto. Och med en man mindre på banan. Junior bryter. Mittet XP. Titta här, Junior dras ner i straff. Ett straff för VP, en ny utvisning. Jajamän. Det är spel 10 mot 10. Torino får en utvisning också. Och straff emot sig. Samma mål. Den holländske domaren Serdar Godsebyk tar upp kortet igen. Och då blir det spel 10 mot 10. Det är Rexepi som ska ta hand om straffen. Det är nummer 20, Giuseppe Vives, som visas ut. I den 62 minuten. BP ska göra ett byte också, ett dubbelbyte. Straffskytt, Rexepi, 5 mål i allsvenskan gjort för Malmö-spelaren. Åh, han missar grovt. Det är fortfarande 3-0 till Torino.
Fune Larsson som ser till att det blir en hörna. Nej, det blir ingen hörna till. Han blåser av där, Serra i Gossobjuk, den holländske domaren. Och FC Torin borta vinner mot IF Brommapojkarna med 3-0. 0-1, Marcelo Larondo i 45:e minuten på straff. Pontus Segerström, Gjorton Kullbaretto. Det blev en friläggsutvisning. 0-2 kom i 53:e minuten. Det var Larondo igen, argentinaren, hans andra mål. Och så 0-3 genom Paolo Barreto i den 58:e minuten. Sedan i den 62:a minuten fick BP straff. En straff som Darnan Rexi fick sköta över, ganska klart över. Matchminut 62 alltså. Och då blev det en utvisning också på Giuseppe Vives. Så det var en utvisning även för Torino FC. Returen alltså på Olympiastadion i Turin om en vecka. Och det här blir ju naturligtvis oerhört svårt för Brommapojkarna att vända på. Vi fick heller inte se någon tävlingsmatchdebut ifrån för Pontus Jansson, nyförvärvet ifrån Malmö efter.